Hundratals migranter trängdes i minusgrader nära Polens gräns mot Belarus på tisdagskvällen. Men polska vakter och taggtrådsstängsel hindrade dem från att ta sig in i EU. Tjänstemän säger att EU är på väg att införa nya sanktioner mot Belarus. Dessa riktar sig mot ett 30 enheter, däribland landets utrikesminister och flygbolaget Belavia. Minsk har anklagats för att uppmuntra migranter från Afrika och Mellanöstern att illegalt ta sig in i EU vilket man benämner som gansterliknande taktik och hybridattack. De hävdar att det är en hämnd för de västerländska sanktionerna som inleddes i och med brotten mot de mänskliga rättigheterna utförda av president Alexander Lukasjenkos regering efter att den våldsamt slagit ner på protesterna mot ett omtvistat val förra året. Minst sju migranter har dött under den månadslånga konflikten och flera tusen är nu strandsatta vid gränsen. En polsk talesman hävdade att belarusisk säkerhetspersonal avfyrade tomma skott i luften och simulerade farliga händelser samtidigt som de tillhandahöll verktyg för att hjälpa migranter att förstöra gränsstängslet. Polens gränsbevakning registrerade över 600 illegala försök att ta sig över gränsen den här veckan och grep över ett dussin människor, främst irakier. Litauen har också rapporterat om en ökning av antalet migranter som försökt ta sig över gränsen och har utlyst undantagstillstånd längs gränsen mot Belarus. Lukasjenkos regering nekar till att de har orsakat migrantkrisen och kallade på tisdagen till sig polska tjänstemän för att protestera mot vad de kallar ogrundade anklagelser om sin inblandning. Samtidigt förnekar Polen anklagelser från humanitära grupper om att landet bryter mot den internationella asylrätten genom att tvinga tillbaka migranter till Belarus istället för att acceptera deras ansökningar om skydd.